The sun's getting real low. Hej allihopa, välkomna till Tony Tipsar. Idag ska vi kolla in rutiner och hur man kan använda dem för att automatisera sitt hem med hjälp av Google Home. För att ställa in rutiner och skapa dem så behöver man ha en mobiltelefon eller en surfplatta med Google Home-appen. Så det vi börjar göra är egentligen att öppna Google Home-appen. Och då kommer vi se, om man har tur, rutiner eller routines i mitt fall här högst upp. Ser man inte det så behöver man egentligen ställa om sin telefon till engelska språk och sen behöver man även ställa om sitt språk på sin Google Home och Google Assistant till engelska. Sen får man vänta några timmar och då kommer den troligtvis komma fram. Klickar vi sen på routines här så ser vi lite standardrutiner som kommer med Google Home och vi ser även de som jag har skapat själv och gjort. Högst upp har vi lite hushållsrutiner som då gäller för hela hushållet. Och sen har vi våra egna rutiner. Så att jag som användare kan ha mina rutiner, min fru som användare kan ha sina egna rutiner. Alla de här som kommer standard kan vi såklart gå in och editera till bedtime, commuting home, good morning. Vi kan gå in och ställa in exakt vad de ska göra. Men sen kan vi också skapa helt egna rutiner genom att trycka på det här plusset nere till höger. Och då får vi upp new routine. Och vi kan välja att den här rutinen ska vara enabled eller inte från start. Och sen får vi välja starters. Så klickar vi på add starter. Då kommer vi in och får välja mellan 4 olika. Det är voice command, alltså någonting du kan säga till din Google Home-högtalare eller till din Google Assistant i telefonen. Vi har tid som då är olika dagar och tider som man kan välja. Vi har sunrise och sunset som då, som det låter, är solnedgång och soluppgång om vi vill att saker ska hända då. Och sen har vi dismiss an alarm som betyder när ett larm avslutas eller stängs av. Så säg att man har satt ett larm på morgonen och när man då säger åt den att sluta ringa så kan den då starta en rutin. Jag kommer i den här rutinen använda sunset, så att då väljer vi sunrise sunset och så väljer vi sunset. Då får vi här se att jag får välja en location och det är då mitt hem. Jag väljer den och då kommer ju Google veta när går solen upp på just det här stället. Så jag kan välja här, New York, Tokyo, egentligen vart som helst. Och sen kan jag då välja when the sun sets eller så kan jag välja en offset som är väldigt smidigt. Jag kanske vill att något ska hända innan eller efter solen har gått ner. Typ tända lampor vill man kanske göra innan solen går ner så att det inte blir helt mörkt. Och släcka lampor kan man göra efter att solen har gått upp. Men jag kommer välja 45 minuter innan solen går ner. För då är det ändå tillräckligt mörkt för att man ska behöva lampor. Sen kan jag välja vilken dag jag ska välja att ha det här på. Och jag kommer välja lördag och söndag. Och sen kan man även välja att man ska bli notifierad på sin telefon när den här rutinen körs. Det kan vara bra att ha i början, alltså några dagar när man har skapat en ny rutin. För att se att den verkligen funkar och se att den gör det den ska. Då trycker vi add starter. Då ser vi automatiskt här när vi går in att den har gulmarkerat add voice starter. Och det är för att man måste ha en fras på alla rutiner. Så att vi klickar in på den och då får vi helt enkelt skriva någonting som vi vill kunna säga till vår Google Home-högtalare och då ska den här rutinen köras manuellt av oss. Så att vi skriver om du inte har prenumererat än, gör gärna det. Nej, det kanske blir lite långt. Men om ni inte har prenumererat, tryck jättegärna på knappen här nere. Jag uppskattar det och det är jättekul om vi blir fler på den här resan med Tony Tipsar. Vi kommer välja the sun's getting real low. Done. Och så väljer vi add starter. Vet ni var den där frasen är ifrån? Lägg en kommentar här under videon. Jag hoppas att 99% av er i alla fall vet var den är ifrån. Men sen har vi då actions som kommer här under och det är då vad som ska hända i den här rutinen. Vad ska Google Home göra när den här rutinen körs? Trycker vi på add action, då får vi ganska mycket olika val här. Vi har först lite get info reminders, då kan vi säga åt Google att berätta för oss vad vädret är, mina kalenderhändelser, ja, är det mycket trafik på vägen till jobbet, alla sådana saker kan vi få in. Vi kan ta communicate and announce, alltså be den säga saker. Skicka ut textmeddelanden eller säga någonting till oss genom högtalarna eller broadcasta på alla högtalare samtidigt. Sen har vi Adjust Assistant Volume, då kan den sätta volymen egentligen på högtalaren som den här rutinen körs på. Adjust Home Device, den vi kommer använda, det är den man använder för att egentligen ändra värden på smarta lampor, smarta elpluggar och massa andra sådana saker. Men sen kan man även adjust phone settings, funkar bara för Android, funkar inte för iPhone, så då kan man muta telefonen, sätta på Do Not Disturb, höja och sänka volymen, alla sådana saker. Play and Control Media betyder att vi kan slå på av musik, massa olika sådana saker, eller Netflix eller TV på en Chromecast. Och sen har vi en väldigt intressant och det är Try Adding Your Own. Och det betyder då att man får då skriva in, om vi kollar här, ett kommando till Google Home. Så att har man Google Home kopplat till en Homey eller en Home Assistant eller någonting sånt,
så kan man ju be Google Home att säga åt Home Assistant till exempel att göra någonting. Och då kan man komma ännu längre med de här rutinerna och den här röststyrningen än vad man kan göra med deras standardval. Men i det här fallet så kommer jag välja Adjust Home Devices, Adjust Lights, Plugs and More. Och då kan man markera den och så trycker man på den här pilen så kommer man in. Här ser vi alla enheter som jag just nu har kopplade till mitt Google Home-system. Det är inte alla smarta enheter jag har hemma, absolut inte. Men det är de som är kopplade till Google Home. Så att vi tar Office här där jag sitter och jobbar. Då slår vi på Office Life XZ, Small 2, Small Light, Man Cave Corner, för den lampan står också här i kontoret. Sen trycker vi på Done. Så trycker vi på Done igen. Då kan vi se här att When I say to my assistant, the sun is getting really low. Eller att det är solnedgång och det är 45 minuter innan solen går ner. Då ska du adjust lights, plugs and more. Sen kan man självklart lägga till flera actions här också. Så att vi kan gå in och lägga till nya reminders så att den gör flera olika saker. Och då kan vi även sätta en delayed start som betyder att den väntar lite innan den kör här igen. Så att inte allting händer samtidigt. Så att vi är klara med det här så kan vi helt enkelt trycka på save. Och den kommer få namnet av det du har skrivit att du ska säga till din Google Home. Så om vi scrollar ner här så ser vi att the sun's getting real low finns här redan. Och det är en rutin. Vi kan gå in och editera den. Vi kan även köra den direkt här inifrån och vi testar hur den funkar redan nu. Eller så kan vi då säga åt vår Google the sun's getting real low och så kommer den köra allting. Som sagt, en liten disclaimer på det här som jag vet att jag kommer få frågor på. Det är att jag kan inte se rutiner i min Google Home. Hur gör jag för att se rutiner? Jag vet inte exakt hur man gör. Jag har min telefon ställd på engelska. Jag har min Google Home ställd på engelska. Jag har svenska som andra språk. Men jag har rutiner nu. Tidigare för några månader sedan så hade jag inte rutiner. Kör man på svenska så kan det också vara upp och ner. Så att jag vet tyvärr inte. Jag skulle vilja ha ett ordentligt svar till er att gör exakt så här så får du rutiner. Men det enda jag kan säga är att ställ telefonen på språk engelska. Ställ din Google Home Assistant på språk engelska och då kommer rutiner troligtvis komma upp. Kanske behöver starta om telefonen. Kanske behöver starta om din Google Home-högtalare. Men det är egentligen det enda sättet jag kan säga som jag vet i alla fall har fungerat för mig. Men det var allt för den här videon och jag hoppas att ni tyckte om den och så syns vi i nästa video. Hej då!